Kille i Paraguay. Santa Cruz! Santa Cruz! Han har varit framröstad etta i alla fotbollsspelare i hela världen. Det snyggaste sig fotbollsspelare i alla fall, det är Beckham tycker jag. Det är så jävla sexy. Jag har den på era väggen hemma. Om man säger såhär. Beckham är så jävla sexy. Tycker du det också? Ja, han är så jävla hel. Det är bästa sängen. Ja, såklart Zlatan! Tjejer, hur gamla är ni? 17! Ja, men om man säger, hur skulle ni liksom vilja att Zlatan skulle behandla? Kim Källström, vad säger ni om honom? Åh, kolla min tröja! Nummer 6 på Kim Källström! Ja, men vad tycker ni om Kim Källström rent man? Ja, det är Rosenberg! Rosenberg är det sexy också! Nej, hon ska